Hej allesammans. Jag tror alla vet vad insamlingen för den här, jag kallar det konsert, för det är ju en konsert. Även om det är en tävling så tycker jag att detta är en riktig konsert med så fantastiskt fina artister som vi har fått höra här idag. Det är ju insamling till Ung Cancer. Och Ung Cancer, tänker en tonåring, 14-15 år, som får beskedet, jag har fått cancer. Det är ju rätt ner. Man mår jättedåligt. Och då behöver man stöd, någon att prata med. Läkarna gör ju sitt jobb, men framförallt behöver man någon att prata med. Och det är lite grann det Maria har tänkt att pengarna ska gå till. Själv så råkar jag ut för en diskbråcksoperation i 2010. Och oftast är det så att när man upptäcker cancer idag så är det när man är inne och gör något annat. Och det är ju tur det att man kan se då. Då hittar de 2 stycken tumörer på min högra njure. 2011 opererade jag bort dem. Och det gick ju bra, det var inga problem, så att jag klarade den. Sen går jag på kontroller då varje halvår för detta. Och i höstas så var jag inne på en sån kontroll och då berättade jag för urologen där i Halmstad att jag hade haft blod i urinen och då ville han kontrollera det. Och då visade det sig att jag hade urinblåscancer. En elakartad tumör i blåsan. Men den har de tagit bort på mig nu, jag opererades 2 gånger. Och jag känner mig frisk och bra. Jag går ju på kontroller, ständiga kontroller. Och hoppas att det ska gå bra. Jag tror att det kommer gå bra. För att kommer man i tid så är det inga stora problem. Det är faktiskt så att 70% av alla cancerfall fixar man idag. Men som sagt, det är att komma i tid. Jag ska be att få sjunga en sång också. Och det är en sång som en av våra stora låtskrivare, ursäkta mig om, genom tiderna. Han heter Björn Afzelius och har skrivit denna. Ja, jag tänkte du skulle säga det. Tyvärr så lämnade han oss 1999 den 16 februari. Han dog i lungcancer. Men han rökar mycket och då kan man få lungcancer. Denna låt jag ska sjunga, den heter 2 ljus. Håll om mig lite, snart reser jag in i mig själv. Jag önskar det fanns någon lindring att få, men jag vet att det finns ingen hjälp. Nu måste jag in i det mörka, nu måste jag ner i min bro, där ingen jag känner. Jag skriker, så jag vill att du lämnar mig ensam. När du tror att jag fallit i sorg, jag vill inte att du ska se mig så här. Jag alltid har trott på min Gud, och ibland går jag in i hans hus. Så när skymningen faller imorgon, då går jag till kyrkan och tänder 2 ljus. Det ena för dem jag såg, för vännerna som jag förstår, tårarna som de har gråtit för min skull, och det andra för att jag ska finna en kärlek som orkar bestå, en kvinna som
jag sårat för vännerna som jag försmått och för tårarna som de har grått.